Sorry att jag använder kameran på datorn igen, men det får bli så just nu. Ja, jag är ganska nyvaken, men jag är också på väg att bli väldigt förkyld. Det är ingen hoppen dag precis. Och så är jag nere. Allt som har hänt, men också att den här videon fanns inte heller mycket att visa vad jag har gjort. Jag har totalt tappat sugen för att pyssla tyvärr. Och jag har fruktansvärda smärtor i min rygg. Det är hemskt. Så jag har svårt att sitta någonstans utan att det är jättejätteont. Det värsta är att verkar sitta i svanken. Men det har blivit några diamond paintings i alla fall. Första är den här. Den ska ligga komma ner. För den tyckte jag den var bra. Sen gjorde jag den här. Sen har jag gjort några bokmärken. Och det här är den jag ska ha själv. Den är lite mer grönare verkligen. Den är inte så mycket. Och de här andra då kommer jag sälja av. För 30 kronor styck. Kommer lacka dem innan jag säljer iväg dem bara för att den inte ska lyssna. Och då kommer skicka sig den där plastpåsen också. Det blir lite presentförpackning. Sen kanske det någon som upptäckte att det ligger en låt ute på min kanal. Jag har skrivit själv. Det är jag som sjunger och det är AI som sjunger och har gjort musiken i min text. Men jag tänkte att det var en liten kul grej. Så jag hoppas att ni lyssnar på den. Dessutom har jag gjort även en barnlåt som jag och min sambo har. Vi har startat en juniorkanal. Där vi ska lägga ut våra egna barnlåtar och sagor. Som vi ska fixa. Jag står oftast för idéerna och han får stå för det andra. Men en av mina figurer finns där i alla fall. Det är en elefant. Som jag har döpt Platon. Som älskar att hålla rent i sin safaripark. Och jag bara älskar den låten. Jag bara sjunger med. Jag kommer säkert lära mig den utan tills. Jag lägger en länk till våran kanal som heter Juniorkanalen. I beskrivningen så kan ni gå in och så kan ni lyssna på Platonsången. Det skulle vara kul att veta
är vad barnen tycker. Tyvärr kan man inte kommentera på den sidan. Eftersom den är gjord för barn. Men om ni har barn och låter dem lyssna på den så kan ni ju kommentera under den här videon istället. Det gör inget. Det skulle bara vara kul att veta vad folk tycker. Än så länge är det inga planer. Då skulle man haft något så skulle de ställas in på grund av att jag började bli förkyld. Jag tror det beror på att det har varit för mycket temperaturväxlingar på sistone. Det blir lätt hänt då. Så nu hörs jag lite snuvig. Men det var det jag kunde visa den här veckan. Tyvärr. Förra veckan var ingen produktiv vecka. Och jag vet inte hur den här veckan blir heller. Vi får se om vi kan hitta på något. Som sagt så har jag ont i ryggen så det är inte lätt att sitta upp överhuvudtaget. Men i alla fall allt för den här gången. Så får ni ha det så bra. Mitt huvud funkar inte heller. Men ni får ha det så bra så syns vi i nästa video. Hejdå!